När elcykelkedjan inte når det minsta kubbhjulet. Justera främst H-skruven och L-skruven som hjälp. Försök vrida H-skruven mot urs 1 till 3 varv och L-skruven med urs 1 varv. När elcykelkedjan inte når det största kubbhjulet. Justera främst L-skruven och H-skruven som hjälp. Motsatsen till tidigare. Försök vrida L-skruven med urs 1 till 3 varv och H-skruven mot urs 1 varv. De två skruvarna måste justeras på lämpligt sätt. Vridningsgraden ska baseras på resultatet av en smidig växling.